Ja men tjänare. Nu har jag packat hojen och ska fara på en 3 dagars solotur. Jag har lyckats klämma in en sån nu när nu är början på semestern här. Och fint väder ser det ska vara och dessutom. Så att det här, ja det känns riktigt bra det här. Och dag 1 kommer och ska gå upp till Kittelfjäll. Och sen då dag 2 då blir det en liten mini det blir hela den här turen. Det blir som en liten mini-Norge-tur. Så från Kittelfjäll där ska jag ta och köra in i Norge. Och sen ska jag köra några småvägar där mellan och berg och fjäll hade jag tänkt. Upp till Mo i Rana och där ska jag in i Sverige igen. Och sen får vi se om jag övernattar i Tärnaby eller Hemavan eller vart det nu blir. Men i de krokarna blir det i alla fall. Och där här framme ska vi svänga. Här ska Bergegruset. Jag kommer och ska köra mycket grus mellan härifrån och till Lycksele. Så att det blir ju intressant. Det här är ju faktiskt också, jag ska ju ta och erkänna att det här är ju lite ny mark för mig. För att jag måste säga, jag tror jag har kört alla vägar som är asfalterade i alla fall. Men när det gäller grus då är det mycket okört. Och mycket outforskat. Det här är en av vägarna som jag egentligen bara satt när jag satt hemma vid Google Maps och tittade på grusvägar. Närmaste vägen till Lycksele. Då kommer den här vägen upp och då tänkte jag, men då kör jag här. Jag har ju ändå grusdäck så jag måste passa på att köra lite grus. Nu ser jag här. På väg till ett ställe som heter Kalvträsk nu. Total om Kalvträsk. Jag ska inte säga säkert, men får gärna rätta mig om jag har fel. Men det finns faktiskt en ganska stor YouTuber här i Kalvträsk som kallar sig för Danny Connor White. Om det är just i Kalvträsk och till ska jag inte säga säkert, men det är i dess närhet i alla fall. Det är bara att lyfta på hatten. Så hon är fantastisk när det gäller fotografering och filmar mycket djur och tar kort med mycket djur. Hon är ju stor vän av ekorrar. Wild Shots, det lät som att det skulle kunna ha förankring. Det känns som att det är hit jag ska. Kalvträsk handel. Jag lyckas inte lokalisera huset. Nu kommer det en grusväg till här. Och se hur länge jag får behålla grus den här gången. Här förvandlas det till en riktigt liten grusväg här. Det här var kurva och fin. Det är väl kanske sånt här man vill ha. Såna här grusvägar man vill ha. Här var det fin sjö. Ja, som en liten fiskare del det här. En som jag jobbar med, han tycker om att fiska. Jag måste fråga om han inte har varit här. Här vart det förvandlas till en riktigt tydlig grusväg. Låsmen bränner. Just jag kanske passerar Låsmen efter den här
var ju som ett raggarställe en gång i tiden. Jag vet inte, jag tror att det spelar ut sin roll idag, känns det som. Ja, det är ingenting man hör talas om, men det är garanterat de som är där och håller det vid liv. Körde dans där bland annat, vet jag. Här har vi Lasman. Skirvingen, så var det. Jag är nästan så jag måste ta en tur här in. Avabergsväg. Skirvingen. Där inne var det dans en gång i tiden. Jag skulle säga här, Skirvingen. Jag var ju säkert här. Jag är ju säkert här parkeringen var. Här är det raggarträffen och raggarträffens mecka höll på att säga. Om där låg en körde dans. Undrar om hon kör dansen där, tveksamt. Ingenting jag har hört talas om. Jag färdas ganska mycket på dans. Det vet jag inte om jag har sagt. Utanför rörelsen. Gör de nej. Ja. Vad var det jag skulle berätta? Jo. Jag färdas ju faktiskt ganska mycket på dans. Gör det. Det är ju någonting. Det är ett intresse som jag har vid sidan av den här motorcykelkörningen. Jag har väl hållit på med det ganska länge. Nästan lika länge som motorcykelkörning. Jag tror att det började färdas på dans. Kan det vara 2006, 2007 någon gång. Och det var i de krokarna jag tog motorcykelkortet också. Det var ju som två intressen som följde samtidigt för. Men nu ska vi inte prata dans. Nu ska vi köra motorcykel. Jag trodde det här var 363, men det var det. Jag ska mot Omsel. Jag ritar rutten ditåt. Känslan säger att Norrköpingsforsen var tägen. Det är Vindelälven det här som jag passerar nu. Någon gång, jag och polarna har ju sagt länge att vi ska köra Vindelälven. Det är ju en riktigt fin älv. När det nu blir, det får vi se. Men ska vi se, Bjursele, dit ska vi inte. Vi ska mot Lycksele. Där är det ifrån om det här är grus eller asfalt. Det var grus. Jajamän. Ännu en grusväg. Google hade rätt. Lycksele 3,6, dit ska vi. Ja. Nej, bara. Ja, lite. Välkommen till Malmträsk. Tackar. Ja, det var ju så ut var bilstranden. Här har det. Det var fler som var här. En båt som... Det var lite spännande. Lycksele 2,2. Ja, vi ska ju dit.
Lycksele, det är en fin stad. Här blir en glass här. Jag kör på det. Ja, nu har jag lämnat Lycksele. Jag har fått i mig en glass och tagit lite vätska. Jag är på väg mot Vilhelmina. Nej, det är väl lite grann så. Utan man har mött mycket hojar nu. Jag har varit omkörd av en alldeles nyss och så mötte jag en nu. Men det är väl sådana där som ska köra Vilhelminsvägen. Jag ska jaga och göra, men det blir jävligt kort sträcka. Det blir bara någon bil och sen viker man av. Men du, nu är jag i Vilhelmina. Här har jag 2 uppdrag jag ska göra. Jag ska käka och jag ska tanka hojen. Det blir steg 1 här. Vilhelmina. Och tänkte jag att nu ska jag köra Vilhelminsvägen. Det ska jag göra också, en liten bit. Inte lång bit. Det blir ju som sagt var. Jag ska vika upp mot Dikanäs och sen vidare mot vad heter ja Kittelfjäll heter. Ja, nej. Sagavägen, Vilhelminsvägen. Här. Jag tror fan inte vi får någon bättre bild här. Här. Wow. Där har vi Marsfjällen. Vad ska jag säga här? Kittelfjäll. 2,8. Jag är snart där. Det var inte långt dit. Kvarnforsens stugby och camping. Ja. En annan gång kanske. Men jag har bokat ett hotellrum. Sagaväg. Ja, det blir intressant. Frågan är ju vars hotellet där. Det är
mest intresserad av just nu. Det här. Hotell Kittelfjäll. Där har vi.